Panelen är på plats och den utgörs idag, det var svårt att tala. Göran Greider, Devrim Mavi och Fredrik Segerfeldt. Hjärtligt välkomna. Men det gick ju bra till slut. Tack. Gjorde det. Ja, men låt oss börja den änden där som vi ändå började på. Nämligen, och låt oss ta Fredrik Reinfeldt som exempel. Mm. Han talade ju i veckan och pratade då om kostnader för ökade flyktingströmmar och sånt där. Och han tecknade en hotbild om omvärlden, hur det ser ut. Och, så. Och omedelbart blev det en debatt om att det där var bara ett strategiskt utspel i valrörelsen. Eller så var det en verklighetsbeskrivning som var vettig att leverera på det. Vilken är er ståndpunkt? I det är både också klart. Jag menar, du kan inte göra en verklighetsbeskrivning som inte stämmer och som inte är relevant för Sveriges politik. Så har jag inte det en valrörelse som går ut? Nej, därför att du kan inte prata om världen och säga att det finns hotbild som alla känner igen sig i och sen om det inte är sant eller om inte folk känner igen sig i det. Så att, sen är det ju så att jag tror att han vill teckna också på en orolig bild och få tillbaka för att då man gynnar den sittande regeringen. Och så vill han locka över de som drivs av antirasism och fri rörlighet för att få tillbaka dem till alliansen, för de kan ha lämnat. Så det var ett lyckat utspel, om man nu talar just i strategiska termer. Det tycker jag. Och också i sak var det ju väldigt rätt. Alltså det här är en unik högerledare i Europa som inte har gett de invandringskritiska en millimeter, som har gjort upp med Miljöpartiet istället och som står upp för öppenhet, tolerans och mångfald i Sverige, och jag är ju himla stolt. Mm. Men jag kan hålla med om att Fredrik Reinfeldt är unik i Europa med tanke på att han, liksom, alliansen inte har suttit sig ner vid förhandlingsbordet med Sverigedemokraterna de här 4 åren. Det är klart att det har varit bra. Det här utspelet som var i hans sommartal, tänker jag att det är ett väldigt så här, typiskt Reinfeldtsk handling, att man helt enkelt genom att säga att vi inte kommer göra några reformer inom välfärden bland annat de kommande 4 åren återigen försvarar den icke-politik som Moderaterna har stått för. Alltså att man inte gör någonting. Det finns ingen stimulanspolitik för ekonomin. Det finns ingen politik för välfärden. Och då säger man det. Redan nu så garanterar man på något sätt för att man inte ska göra någonting. Samtidigt så det är en skol. De har väl finansierat vissa reformer redan som Sverige bygger och så vidare. När man säger ingen politik för välfärden så är inte det sant. Vi har bland de högsta offentliga välfärdsutgifterna i Europa. Han säger att det inte kommer komma några reformer. Ja, förändringarna, som han sa i det här talet, så handlar det ju om att försvara icke-politiken. Så ser jag på det. Och inte så mycket egentligen en flört med SD, för att där har Fredrik Reinfeldt varit väldigt tydlig efter också det här talet. Mm. Håller du med om det? Nej, alltså jag måste säga att jag blev direkt, särskilt under veckan som kom när Borg och Bild trädde fram i en presskonferens och sa ungefär det här, fast i förstärkt form, som man sa i sommartalet. Då kände jag blev riktigt förbannad, för jag tycker att de exploaterar flyktingströmmarna. Jag tycker faktiskt att det är så att de... Särskilt det syntes igår också utfrågningen av Reinfeldt där han tittar svenska folket i ögonen och säger att vi ska visa empati. Och samtidigt är det så att vad han gör är att han spelar den här rasistiska diskursen i händerna. Han spelar Sverigedemokraterna i händerna. Och han gör just detta som du sa här. Han kommer undan med att komma med politiska reformer eller välfärd och så vidare. Han kan hänvisa till massinvandring som Sverigedemokraterna säger. Sverigedemokraterna händer när han samtidigt riskerar att han förstärker det sätt att tala om invandring som Sverigedemokraterna har kört ut. Och det var ju därför som Jimmie Åkesson blev så oerhört glad över detta. Så jag ser det här som ett valtaktiskt utspel. Jag tror mycket väl att, alltså, objektivt är det så. Jag är helt övertygad om att Reinfeldt själv är en stark antirasist och så vidare. Det är inte frågan om det. Jag tvivlar inte ett ögonblick på hans goda avsikter. Men objektivt sett så har det här den funktionen att det förstärker den här invandrarfientliga sättet att prata om invandring på. Jag tycker att det är så. Jag tycker att det finns också just den här valkampanjen som började med moderata affischerna som är den här negativa kampanjen. Och det fortsätter med det här också, tycker jag. Med att så fort, alltså, jag tycker inte att Sverigedemokraterna kortet som man drar fram och använder som ett slagträ ska man också se upp med. Mm. För att det i sig gynnar också Sverigedemokraterna. Så att jag tycker också att det här... Så alltså, jag uppfattar det inte också därför för att
någonstans måste vi också ta orden på allvar när Reinfeldt gång på gång säger att vi samarbetar med SD. Vi talar om de här konflikterna då som ger upphov till flyktingströmmarna. Så ser vi vad som pågår i Irak just nu med ISIS framfart och så vidare. Hur ska vi förhålla oss till det då här? Nu spekulerar man ju att USA snart kommer att gå in. Du vet själva den frågan med ISIS? Ja. Ja, herregud, alltså man blir helt förstummad när man tänker på det. Men, ja, men det är en lång historia. Jag menar att ISIS, eller Islamiska staten, det är i hög grad ett utflöde av USAs invasion av Irak 2003. Det är där det hela startar. Och alla krig får fullkomligt oförutsägbara konsekvenser. Det här är en sån konsekvens. Och det här är ju den värsta konsekvensen. Alltså det här är ju det är så fruktansvärt. Den där bilden går rätt in i magen. Ja, det är ju liksom... Mm. Det är svårt att säga. Och nu talas det om att eventuella hämndaktioner kan ske på hemmaplan när sympatisörer vänder hem. Men är ni oroliga för det? Jag tycker det är lite överdrivet. Alltså hela den här, vi är väl alltid väldigt rädda för terrorism. Men det är bland amerikaner till exempel så är det större chans att du drunknar i ditt badkar än att du blir utsatt för en islamistisk terrorattack. Liksom att jag är mer rädd för antiterrorismen än för terrorismen. Men man ska komma ihåg här också är att de som utsätts framförallt för IS och andra organisationers terrordåd, det är lokalbefolkningen. Det är de som har lidit oerhört. Och nu reagerar omvärlden med kraft när den här amerikanska journalisten har blivit halshuggen. Fruktansvärt. Men bara för 3 veckor sedan dödades en kurdisk kvinnlig journalist av ISIS. Ingen har uppmärksammat det. Deniz Ferhat heter hon och hon begravdes i sin födelsestad Van. Så jag menar, jag tycker också att det här med terrordåd, att vi blir oroliga när vi tror att det kommer hit till oss i väst, medan när det pågår där, så är det faktiskt inte samma indignation. Och sen kan man ju tillfoga det här, alltså det är ju, jag kan vara med vad du sa också, jag menar, den stora risken för en medborgare på planeten att utsättas för terrordåd, det är ju drabbas av en drönarattack till exempel. Det är ju betydligt, om vi räknar det som terrorism, det räknas ju som krigsbrott faktiskt, det man håller på med där. Så jag menar, det är ju alltid relativt. Det är ju krigsföring, du råkar bara... Nej, det är brott på krigslagarna, så det är inget rent juridiskt. Ja, när fick ni era första betyg? I ettan. I ettan? Jag var tvungen att ta mig för hjärtat. När jag var 6 år. Ja. Gjorde det dig till en mer strävsam student? Nej. Det var nog helt andra omständigheter som gjorde mig till bra och i perioder dålig elev och student. Ja, regeringens utredare Martin Ingvar föreslår nu att betyg ska införas från årskurs 4. Det här driver ju allianspartierna då också inför valet. Vad säger du, Björn? Nej, jag tycker att det här är inte bra. Alltså. Jag tycker att den här beställningen som Jan Björklund la ut på en forskare här, alltså Martin Ingvar, är också lite pinsam. Därför att forskningsläget verkar ju vara så att det går inte att visa varken det ena eller andra riktigt om det är bra eller dåligt med betyg. Och ändå så landar den där utredningen i slutsatsen att betyg ska införas på tidigare stadium. Och det tycker jag är att göra politik av det som borde vara forskningsgrundad insikt. Liksom, istället. Är det signalpolitik bara? Det mesta politik är signalpolitik, liksom, i alla fall i kommunikation. Signalfel har jag talat om. Men det är klart att det är så att de vet att det här är populärt, det här går hem i stugorna och det är snart val och då är det bara för Björklund. Går det hem i stugorna? Jag börjar undra. Det kanske är en förändring. Går det hem och ser? Nej, absolut inte. Därför att det finns faktiskt inga tydliga bevis på från vetenskapligt håll att betyg i sig skulle förändra skolresultaten. Det säger också hela lärarkåren. Däremot finns det andra saker som förändrar skolresultaten som resurser satsade på skolan. Det finns inga belägg med ökade resurser att, och resultat. Att ökade resurser är definitivt gör skillnad på bättre eller sämre resultat. Ja, då har vi och välmående olika, hos elever. Då har vi läst olika forskning tror jag. Det problematiska just när det gäller skolan är väl att det finns väldigt, det är svårt att plocka ut enskilda därför att åtgärder därför att allting samspelar. Tittar man på de länderna som lyckas i världen så har de ingenting gemensamt, det är så här Korea eller Finland eller så här, så det är helt olika kulturer och helt olika skolsystem och det liksom verkar vara helt random, men ändå är så här vänster och höger helt uppklara med vad som funkar av ideologiska skäl. Och det blir till slut en ideologi och ideologiska frågor, för att det någonstans handlar om, har man en auktoritär eller icke-auktoritär syn på barnen, va?
Och jag tror att väldigt många progressiva människor, även liberaler, så tycker nog att det fanns något viktigt med den här icke-auktoritära synen på barn. Alltså. Det är någonting gammalmodigt. Ni missar då det att då måste man pröva och få byta, testa, inte alls göra samma sak över hela Sverige, utan det måste finnas ett myller av olika experiment fram och tillbaka. Jag tycker inte att vi borde prata mer om ökad undervisningstid, att man är mer i skolan helt enkelt. Det är bra. Istället för massa läxor hem. Det är ju väldigt dumt läxor in i forskningen också. Ja, det var någon som berättade igår här i programmet att om man gick en timme längre i skolan, vilket ju naturligtvis, man går inte för lång tid i skolan då, då ökar resultatet. Jag gick skolan i Frankrike ett år, det gick man från 8 till 6. Och så gick man, då åker man hem från 7 och så kommer man hem 7, ska man äta, så ska man lägga sig. Ja. Det var ju väldigt tråkigt. Lärde inte dig massa då? Jo, men det var ju också en förtryckt människa. Ja, vi får prata mer om det där i pausen, Fredrik. Tack så mycket för att ni kom hit. Vi ses snart igen.